Jag fick en fråga av en av mina kursdeltagare hur man sätter in en kantlinje i sitt dokument. Ja, vi har ett par olika varianter utav det egentligen. Vi kan sätta in en kantlinje runt en hel sida och vi kan sätta in kantlinje bara runt speciellt en text, ett stycke. Och jag ska visa båda de här sätten. Det finns fler sätt att göra kantlinje på, men de här tror jag är bland de enklaste sätten. Kantlinje och sidkantlinje, det hittar du under fliken sidlayout. Och i gruppen sidbakgrund så finner du sidkantlinje. Här har du en rad olika val kring just sidkantlinje. Här till exempel så kan du välja olika typer av stilar och du kan välja olika typer av färger som du skulle vilja ha. Bredd och du kan sätta en bård runt också om du så skulle vilja. Här har du ytterligare inställningar, till exempel att ha en skuggad sidkantlinje. Och du använder det här i hela ditt dokument om du skulle vilja det. Vi provar och ser hur det här ser ut. Vi väljer OK. Och en sidkantlinje enligt de inställningar som jag valde kommer att hamna runt varje enskild sida i Word. Snygg effekt om du vill skapa till exempel ett inbjudningskort till kalas eller någonting sånt. Okej, men hur ramar jag in då bara en del utav texten? Ja, jag väljer ångra här tillbaka och då får du helt enkelt som så ofta i den här världen så får du markera det du vill rama in. Och jag gör det med det första stycket nu, den här texten, och väljer återigen sidkantlinjer i gruppen sidbakgrund. Här, istället för en sidkantlinje så väljer du istället kantlinje. Och här väljer du precis vilken färg du vill och du sätter vilken inställning du vill. Du provar det fram tills du är nöjd och känner att det är okej. Här finns ju en rad olika inställningar som du kan göra. Och väljer då automatiskt här som det står använd i stycke. Och sen provar vi och väljer okej. Avmarkera genom att klicka någonstans jämte för att se ditt resultat. Här har du fått ett par sätt hur man infogar en sidkantlinje och hur du infogar en kantlinje runt bara ett enskilt stycke.